En cykelhandlare och ett butiksbiträde. Det var det omaka par som kom att starta filmsagan i Kristianstad. Velociped- och rullstolstillverkaren N.H. Nylander och den 25 år yngre driftiga affärsmannen Gustav Björkman grundar 1905 handelsbolaget Kristianstads biografteater. De är nyfikna på filmen, inte minst affärsmässigt, och öppnar samma år biografteatern i ett ombyggt sovrum med plats för 97 pinnstolar. Uppmärksamheten uteblir först, men efter annonsering i tidningen är framgången ett faktum. Kristianstads biografteater blomstrar och 1907 finns filialer över hela landet. Men då har Björkman redan lämnat bolaget för en karriär i Amerika och Nylander manövreras till slut bort av den nya styrelsen som inser att man måste expandera bolaget för att verkligen bli stora. Handelsbolaget får nytt kapital och blir aktiebolaget Svenska Biografteatern.